Hej, nu tänkte vi berätta lite grann vad vi tog upp på kommunstyrelsen igår den 24 januari. Och på förmiddagarna så brukar vi ha lite olika informationspunkter där vi informerar kommunstyrelsen om saker som kommunstyrelsen önskar information om. Och just igår hade vi ett ganska stort sjok där jag i min roll som HR-chef tillsammans med mina medarbetare hade personaltema för kommunstyrelsen. Vi berättade bland annat om kommunens kompetensförsörjningsplan och hur vi försöker möta den kompetensutmaning som både vi i våran kommun men övriga offentliga verksamheter i Sverige tampas med. Vi tittade också på personalomsättningen och jag visade statistik för det. Och vi pratade om de avgångsintervjuer som HR har genomfört. Och jag kan säga det också, kommunstyrelsen, hela kommunstyrelsen uppskattar verkligen den gedigna information vi fick kring hela personaltemat. Så tack för den. Hörrni, så hade vi ett e-förslag om gratis kollektivtrafik för de som är 65 år och äldre. Tyvärr så sa vi nej till det förslaget. Förslaget i sig, det är jättebra. Men våran ekonomi i kommunen tillåter inte det. Så tyvärr så blev det ett nej där. Kommunstyrelsen fattade också beslut att ställa sig bakom den ANDTS-strategi för Sörmland som länsstyrelsen har tagit fram. ANDTS står för alkohol, narkotika, droger, tobak och spel. Och genom att ställa sig bakom det så visar vi att vi i vår kommun också kommer arbeta förebyggande i de här frågorna. Och då kan man ju säga att det är massa strategier och hur ska man jobba med det? Måste man ha det? Ja, svaret är ja, det här är så pass viktiga frågor i kommunen. Ett annat styrdokument som kommunstyrelsen fattade beslut om som faktiskt också finns ett lagkrav på att vi behöver ha ett sånt dokument. Det handlar om vårt arbete med krisberedskap, en fråga som inte är minst aktuell dessa dagar. Så det fattade vi också beslut om och det beskriver hur vi på en övergripande nivå jobbar med de här olika frågorna med olika analyser och inriktningar. En het politisk fråga. Det är ju lagen om valfrihet och få kunna få välja den hemtjänst som ska komma hem till mig när jag så behöver. Det här har ju vi stridit för under opposition under jättemånga år. Nu har vi fattat beslut i kommunstyrelsen och är positiva till det här och det går upp till nästa kommunfullmäktige den 7 februari. Ja, och sen så ska ni bjuda in till medborgardialog. Det pratades inte om på KS igår, men det passar du väl på att informera om, Dag? Absolut. Badhusviken, eller där vi brukar säga, den här marken där båt och motor låg tidigare. Jag tror det var 2018 så fattade man beslut att lösa ut dåvarande ägare där. För att planera för att bygga bostäder. Men vi vill ha din hjälp som medborgare. Hur kan vi utveckla området på bästa sätt? Och därför bjuder vi in till en medborgarlåg den 5 februari klockan 18.00 i Oxhusskolan. Hjärtligt välkomna dit. Och ni kan också skriva in till kommunen och lämna era förslag och tips. Det var allt för denna gång. Tack så mycket. Tack.